Ska du ansöka om uppehållstillstånd till Finland? Det finns många slags uppehållstillstånd eftersom tillstånd kan beviljas på flera grunder. Det finns till exempel flera olika ansökningar att välja mellan om man ska arbeta i Finland. Om du inte vet vilket uppehållstillstånd du ska söka, besök webbplatsen migri.fi. Där hittar du information om uppehållstillstånd och olika ansökningsgrunder. Först klicka på Jag vill ansöka. Välj sedan det alternativ som passar dig. Vill du komma till eller stanna i Finland? Eller vill du kanske ansöka om fortsatt tillstånd? Välj sedan ditt medborgarskap så kommer du vidare. På följande sida berättar du varför du vill flytta till Finland. När du klickar på frågetecknet får du mer information om just den punkten. Klicka på nästa. Det här går ju bra. Läs anvisningarna på varje sida noggrant innan du går vidare. Om du ser fler frågor på följande sida, välj det alternativ som passar dig och klicka sedan nästa. När du svarar på frågorna kommer du slutligen till den rätta ansökan om uppehållstillstånd. Dina svar sparas inte och inte bindande på något sätt. Du kan börja om i vilket skede som helst. Du kan även ändra dina svar genom att klicka på Ändra. När du har svarat på alla frågor får du till slut veta vilken typ av tillstånd du ska söka. Klicka på den ansökan som rekommenderas för dig. Du kommer vidare till en sida där det finns instruktioner om hur du gör ansökan. Läs igenom den här sidan noggrant. På den här sidan finns viktig information om vilka bilagor som behövs för ansökan. Du ser också en lista över vad som krävs för att kunna beviljas uppehållstillstånd. Längst ner på sidan hittar du knapparna som tar dig till ansökningsblanketten. Klicka på Fyll i ansökan i e-tjänsten. Då går du vidare till Enter Finland. Det går snabbt och lätt att ansöka via Enter Finland. Vet du nu vilken typ av uppehållstillstånd du ska söka? Fint, då kan du börja. Kom ihåg att chattroboten Kamu hjälper dig på webbplatsen migri.fi. Du kan vända dig till Kamu när som helst.